varje fat och skrapar ur varenda matkarott, så att en baconbit får fart på min aptit, så man kan säga att jag äter flott. Och ser jag en biskvi så kan jag inte låta bli, för det är ju så förtvivlat gott. Sån är min karaktär, så därför står jag här framför med mitt midjemått. Men Gunders far, han är inte överviktig. Gunders far äter bara näringsriktigt. Gunders far, han är grabben hela dagen. Och vad jag hatar Gunders far. Och om jag vill bli någon pick, så tar jag mig en cigge och röker som en braskamin. Jag röker kopiös, jag röker filterlös, för att få i mig maximalt med nikotin. Och om jag är i slag och deppig någon dag, så finns det mot melankolin. Då tar jag mig en hutt, då blir det värre sprutt. Whisky eller brännevin. Men Gunders far, han har aldrig börjat röka. Gunders far, han har aldrig börjat röka. Gunders far, han är grabben hela dagen. Och vad jag hatar Gunders far. Bekvämare art, så aldrig att hon får mig till något eljusspår, när jag föredrar någon bridge och dart. Och jag får min motion när jag går ifrån bron till min garageuppfart. Så varför slita tungt när man kan ta det lugnt, men det verkar inte vara smart. Men Gunders far, han är värst utav dem alla.